Det är klart det var kul, hade mycket energi och sådär, men det är klart att slutresultatet överskuggar ju allt. Är det din dag idag? Fyll i dina namn på namnsdagstårtan.se så får du en läcker smörgåsbakelse för bara en krona på din namnsdag. Namnsdagstårtan.se presenteras av Smörgåsbutiken. Ja, Fredrik, säsongsdebut från start i år. Hur kändes det när du fick spela matchen? Det är klart det var kul att få vara med igen på allvar. Det var länge sedan, sist jag spelade från start. Så att, det är klart det var kul, hade mycket energi och sådär. Men det är klart att slutresultatet överskuggar ju allt. Du fick fördela väldigt mycket boll på mittfältet och gjorde det riktigt bra. Hur var kriget där just på mittfältet mot Rydström och company? Det är klart att det var väl tufft, det är väl alltid det. Det blev väl 3-3 egentligen och vi hade sagt innan matchen att vi skulle höja vår aggressivitet och vinna de här kamperna och mycket inställning och sådär. Så att jag tycker att vi höjer oss i stora delar av matchen idag i alla fall. Man ser de senaste matcherna vi har haft, så inställningen var lite ser så där ibland. Vad var det som fattades idag då, förutom målen då? Förutom mål, ja. Än en gång så släpper vi in 2 mål. De har väl kanske sammanlagt 3 chanser. Så att det är lite väl enkla mål kan jag tycka. Och sen är det sista tredjedelen förstås i straffområdet. Så är vi för ineffektiva fortfarande.